spelschema, vilka dagar ska vi spela på eller var någonstans ska vi spela. Vi har lite information om det. Ja, väldigt lite information, men vi kommer ge er den informationen när det behövs. Så om ni ger oss lite pengar så kan ni få välja dagar fortfarande, eller hur Henrik? Ja, det är bra. Det är för någon som har söndagkvällar sent, klockan 22.30 på Hagsätter IP. Snacka med dig, vi kan fixa träningstid. Ja. Nej, men jag har sagt speldag och seriendelning den här veckan. Är lovad spelschema kommer under nästa vecka och start någonstans runt den 25. Ja, det är grymt. Det är ju skitsnart, så jag hoppas att ni ligger i träningsläger som vi... Ja. Hur går för det med försäsong och sånt där? Ja, man har ju tränat en del. Sprang i Berlin halvmaraton här. Eller sprang jag gick, ska jag säga. Men jag tog mig runt. Däremot tror jag inte att någon i mitt lag har tränat speciellt mycket, så att vi får nog börja. Du då, har ni tränat något i Hojse? Ja, men Hojse hade faktiskt premiärhelg den här veckan. Där Hojse Boys tog emot Pakistan Stockholm. Eller om det var tvärtom, kanske var inbjudan från Pakistans hållet. Men på Nytorps grusplan här borta, för bara stenkast härifrån. Hörde att det var rafflande. Ja, det var nog årets mest oavgjorda match. Ja, hittills. 0-0 full tid. Ganska bra spel, men väldigt jämnt så. Straffar på det. Slutade 3-3. Sinnessjukt spännande låter det. Ja, så man stannade där. Någon hade dock gått förbi så här vid sidan av planen och sagt att de gula var bättre. Men det kanske var en Hojse-reflektion. Ja, okay, en Hojse-reflektion. Mycket troligt. Vi har ju också fått hjälp att komma till den här kvällen av en massa folk, till exempel våra sponsorer. Jag tänker att vi kanske ska prata om dem, ska vi göra det? Men om du börjar så letar jag upp Tony som är någonstans. Vi har ju Korpen nu, Intersport och Nike och Cardskipper som samarbetspartner. Och vi har ju en kille på Korpen som jobbar med de här partnerna som heter Tony Gren. Och han står här någonstans ute i publiken och har sinnessjukt mycket information. Så att om ni tycker att vi är lite för liksom, taffliga i vad vi säger här, då kan ni prata med honom. Han kan allt. Jag ska få hålla den här. Men vi stod, efter ett år sedan så stod du här tillsammans med både Nike och Intersport och presenterade det nya samarbetet från Korpen tillsammans med dem. Hur har året varit? Året har varit helt fantastiskt. Det är ganska nytt för Korpen generellt, men även för Korpen Stockholm just nu uttalade företagssamarbete. Så att första året har varit jättelyckat och vi har haft en bra omsättning. Totalsiffrorna för Intersport där alltså alla vi här tillsammans har ju bidragit till det, så att det har varit ett bra år och mycket har hänt. Vad är det som gör att det är viktigt med de här samarbetena? Det är många faktorer, det handlar om ekonomi, exponering, men även att synas tillsammans, att vi i Korpen Stockholm syns med bra varumärken, så det är jätteviktigt. Och allting ska landa, alla våra samarbeten ska leda till medlemsnytta, så det är för er skull, alla ni som sitter här. Det var just det vi tänkte komma till. Vad får vi som spelare eller domare eller aktiva inom Korpen ut av de här samarbetena? Det är inte Sport och Nike exempelvis. Ja, nej men det är generellt sett så är det alltid 15% till exempel rabatt på alla Nike-produkter i sportbutiker. Sen går vi mellanåt ut med olika typer av kampanjer. De har varit väldigt, väldigt aktiva då det gäller våra samhällsprojekt. Både med Röda linjen, Vaknar FC sitter här framme som en stor del av Röda linjen. Och sen även världsmästerskapet som är en fokusgrupp för ensamkommande asylsökande. Så där har Intersport och Nike levererat jättemycket. De brinner för den här frågan. Alldeles strax. Men vi tackar Tony så mycket och sen en vals applåd. Jag hoppas att alla har lagt ner den här Cardskipper. Det är fantastiskt. Man kan liksom hela tiden ta upp den där och så ser man så här, nu är det rabatt. Nu bjuder Tony på fika på kontoret eller om ni spelar någon annan sport så kan ni få liksom rabatt på någon innebandyklubb eller någonting liknande. Då får man in det i telefonen och ser det liksom som ett medlemskap. Så att hamnar ni på sjukhus och bara, vad är det för någonting? Ja, det är Korpen, jag är medlem, jag har gratis sjukvård eller hur det är. Jag vet, det är kanske inte gratis, men det är åtminstone väldigt bra ifall ni är medlem. För jag har en försäkring.
Men perfekt sätt också, har man inte köpt matchställ. Jag ser många har ju matchställ, matchtröja på sig idag, inte alla. Man kanske inte har några nya för säsongen. Så kan man ju införskaffa det, och man kan hojta på Tony också, va? Om man har mer frågor om hur man kan beställa matchställ och sånt där. Så den informationshörnan, där vi också ska påminna om, Kalle, missar vi. Missar vi? Att man kan ta en bild. Oj, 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 oj. Ja, man kan ställa sig här. Vi har ju precis som alla stora galor så har vi en sån här logotypvägg. Så kan man ställa sig där, så kan man liksom brösta upp sig lite grann och ta en bild. Och så hashtag, har vi kommit fram till någon hashtag idag? Så Korpen Stockholm. Korpen Stockholm, ja. Tar vi som hashtag ikväll. Så att om ni ska tagga någonting, då skriver ni bara Korpen Stockholm, så hamnar ni i våran fina hashtag. Känns det bra, eller? Är det bra hashtag? Ja, bra. Hashtag Korpen Stockholm. Yes. Men jag tänker, ska vi gå vidare till nästa punkt? Yes. Det är dags. Det låter väl bra. Då ska vi prata lite grann om Korpen National Cup. Och sen ska vi prata lite om Röda linjen och världsmästerskapet. Men först ska vi lyssna film. Eller film. Ja. Så då kör vi en sång. Kommer jag lyckas nu? Jag vet inte sen. Hoppas. Ja. Jag var snabb och säger att jag ville läsa. Även om alla säger hela tiden att det är lugnt och bara lek, så vill man inte ha det som missar. Sen var jag lite orolig. Alltså, Anna, har du sett? Vi är liksom på TV här hela tiden. Jaså? Jag har inte sett det hittills, men det känns ju jävligt mäktigt, måste jag säga. Nu är du själv. Kan inte du vinka? Jäkla snygg du är, alltså. Du har passat på en scen, tycker jag. Nu står du precis vid korpen O1. Jag kan flytta lite ditåt. Liksom. Ja, perfekt. Nu står du i mitten av loggan. Och så visar korpen. En som representerar den här loggan väldigt starkt är Henrik Telfors, som är fotbollsgeneral på korpen. Vill du följa med nu på scenen? Vi går walk and talk som de gör i på TV. En applåd för Henrik! Ja, hur känns det? Vi är på väg upp på scenen. Ser du att det är röd matta eller lite rosa? Ja, det känns bra. Det känns bra att stå bredvid någon som är lika lång och till och med längre än jag själv. Det är rätt ovanligt. Nej, det är mäktigt. Även för mig. Du är inte längre med, men du är väldigt lång. Tack. Ja, tack själv. Tack själv. Tack. Ja. Du är superengagerad i fotboll. Svar ja. Ja. Du svarar, det är bara svara ja på de här frågorna. Du är engagerad för jämställdhet. Ja. Ja. Du är också i inkluderande av människor som till exempel folk som är nyanlända. Eller folk som har av andra anledningar kanske inte har råd och tid och möjlighet att skapa egna möjligheter in i korpen som förening. Absolut. Ja. Och de här människorna så... Nu kopplar jag upp de här tre grupperna, så tänker jag att... Nu låtsas jag att jag vet att du brinner för de här grupperna. Stämmer det? Det stämmer bra. Ja. Kan inte du berätta lite grann vad du gör för att vi ska kunna få med fler människor som kanske inte har haft med lite innan? Ja, vi har ju en del olika projekt igång i Korpen Stockholm. Vi har ju satsat ganska mycket på det här med integration och jämställdhet och värden som vi brinner för, men som vi kanske inte har lyft fram tidigare, men som vi nu gör en rejäl satsning på. Och då har vi till exempel, då, som vi har nämnt, Röda linjen-projektet med Umberto i spetsen. En applåd för den, jag tror. Absolut. Som är ett fantastiskt bra projekt som, för att motverka kriminalitet och droger och få folk på banan och spela fotboll istället. De har också blivit nominerade till Eldsjälsgalan, vilket är värt bara det. En till applåd, det tycker jag är värt en till. Ja, bra, Marco. En fantastisk eldsjäl, verkligen. Mm. Så det är en sak. Vi har också världsmästerskapet, som är vår cup för integration, som vi startade i december i år. Där vi slår ihop befintliga kartlag med nyanlända. För att få integration, och vi ska visa att alla är välkomna i korpen, som är våra slogan. Ja. Så det är två saker. Vi jobbar också mycket för jämställdhet. Vi har satsat på att få in fler kvinnliga domare, som har varit en extrem bristvara. Vi har haft av totalt 100 domare har en varit kvinna. Vilket är ju en skandal, faktiskt. Men så vi kommer uppmärksamma mer om en stund också, när vi pratar lite mer om frågan. Yes. Men jag kom på en annan som vi glömde bort, så vi gör en film här i Korpen National Cup. Hur gör man om man vill vara med då? Kan man anmäla sig nu? Vilka klasser finns det?
Man kan inte anmäla sig riktigt än. Man får vänta till den 1 maj. Det är då vi släpper på anmälningar. Men då vill jag att ni går in direkt på hemsidan och anmäler er. För platserna kommer gå åt, garanterat. Man spelar i sol och ja, så trevligt. Ja, absolut. Det här är 7:e året och vi har haft sol varje år och 30 grader varmt. Så vi lämnar solgaranti. Ni kommer vara garanterade bästa helgen på året rent solmässigt kommer vara då. Så det kan vi göra till. Om du skulle, jag har ju sett att ni har flyttat hela Korpen nu in till stan. Är det så att om man tältar utanför Korpens kontor dagen innan, alltså valborgsmässoafton, kommer man först i kön då till att anmäla sig till Korpen National Cup? Ja, om man har med sig på sig bullar. Ja, bullar. Då vet ni det. Bullar, tält. Funkar gifflar. Gifflar gillar jag inte lika mycket. Jag gillar bullar mest. Kanel är inte en bullar. Bullar om ni vill tälta och få en bra plats till Korpen National Cup. Och vi kan säga vad som är något så här, att årets korplag som kommer ut sig senare ikväll och även den lag som har flest deltagare ikväll med matchtröjor kommer vinna en startplats. Så de kommer ju vara först in. Precis, de har gräddfilen in i sin. Då behöver man inga bullar heller. Nej, okej. Okay. Inga bullar. Men det skadar inte om man har missat bullar. Så skulle jag kunna säga. Det är aldrig fel. Vi skrev en lotta-kuppen. Om vi har någon bra lottning så är det kunna bullar. Ja, det är inte så att ni lottar med skålen live-kongen. Nej. Inte det. Jag är som FIFA. Det här är korpen. Inte. Skatta fucking champions league. Jag vet inte. Är det bättre eller sämre? Det är korpen. Korpen är alltid bättre. Ja, men vi tackar Henrik. Ja, tack så jättemycket. Lycka till ut i scenen sen i år. Tänk på att det är fair play som gäller i Korpen. Ja. Det ska vi tänka på. Nu ska ni få lite chans att prata med varandra. Så ska inte vi stå här och köta på alla fall 10 minuter. Nej. Men vi vill passa på, om ni inte har sett det redan, så på borden så ligger det ett papper man kan fylla i. Där man kan vinna en träningsresa. Som kommer vara, ni kommer få höra mer om det sen, men det är alltså sinnessjukt spännande. Jag kommer rätta er in de här ni har lämnat in här. Så att om ni, ja, vi kollar hur det går för er. Men nu får ni ta en liten paus så kan ni prata lite. Och fylla på drick och samlas i små grupper, diskutera, utvärdera lite. Tack. Ses snart. Fantastiskt. Jag vet att om ni fyller i de här lapparna, då kan ni dels vinna en plats i den här resan. Och ni kan också vinna de där bordlarna som står där uppe. Vad kan man ge vinna? Marschtröjor? Hör vi det, Anna? Försvann jag bara. Nej, men marschtröjor. Nike har gått in och skapat med både ett matchens kit för hela laget och för en 3 bollpåsar med 10 bollar varje. Ja, men det låter fantastiskt. Jag ska säga också att om ni tar med på med här, då ska ni liksom lägga de där små gröna lådorna som är framme i andra. Det står två olika saker där. Dam och herr. Ja. Ni kan inte ge dem till mig, för då kommer jag bara ta bort dem eftersom jag är med i tävlingen. Ja, nej. Men då lämnar jag över till dig där borta på scenen, Anna, för jag tycker det känns väldigt bra. Ni har kommit en massa nya människor här, ska jag berätta. Är vi uppe i 700 snart? Ja, nu är vi nästan uppe i 1000, tror jag. Det är rekord! Det är lite mörkt här, men jag tycker det ser lite trevligt ut där borta. Ja, vi kör uppe på scenen. Tema. Sagt och gjort, nu har vi en träningsresa med bolltema. Vi åker till Algarvekusten i Portugal i oktober. Man kan välja att vara där 4 dagar eller 7 dagar en vecka. Vi får med oss Thomas Brolin, vi får med oss Hanna Ljungberg och vi får med oss Jonas Björkman som ska lära oss ett och annat, eller vi får chansen att lära dem också. Men anmäler man sig som lag eller är det individuellt, eller hur funkar det? Man anmäler sig individuellt, men där kan man ju självfallet säga att man kommer som ett lag. För väl på plats där nere så kommer vi spela en fotbollsturnering. En riktigt seriös fotbollsturnering. Det är naturgräs. Det är inte så ofta ni i Stockholm är för att spela på det. Jag är från Umeå och är van med naturgräs. Det kommer spelas en racketlång turnering. Där kommer Jonas Björkman coacha och visa liksom hur smash-tekniken funkar i både padel, tennis, tennis och kanske botennis. Jag vet inte vad han har för kompetens inom den sporten. Så vill man avsluta korpsäsongen lite med både
spela turneringar och hela laget eller maxa all typ av träning? För nordisk kan man göra annat än bara spela fotboll också. Precis, precis. Där nere har springtime liksom ordinarie träningsprogram. Så tröttnar man på att lira boll så kan man gå in i fightingringen och testa sig mot Jörgen Krut. Man skulle kunna sätta sig på vid strandbrynet och köra jord tillsammans med Carolina Söderberg. Det finns möjlighet att dansa med Tobias Karlsson från Let's Dance. På kvällarna kommer Per Olsson och med flera hålla föreläsningar. Så hur mycket är den här resan värd? Om man ser de här två som vinner, som får boka med sina lag sen då, men de här två som vinner idag? Den här resan kostar 9995 kronor. Och de två som vinner idag, och det kan man bara göra om man kommer och lämnar in talonger här. Man river loss. Nu vill Puman att vi stänger inlämningen för de har lämnat in. Det tillåter inte jag. Då anser jag mig själv vara en väldigt domare i den här tävlingen. Jag är ledsen för det. Ja, men du säger att du är från Korpen Riks. Ja, korrekt. Och du hade med dig ett gäng från alla deras sponsorer som har spritt ut lite magasin här. Det stämmer bra. Jag har med mig en polare från fotbollsmagasinet Offside som har tagit plats vid borden. Det här är Nisse på Offside. Han kan väl få en applåd. Jag tänkte när du ändå har tagit dig från Helsingborg till Stockholm, Nisse, så kan du väl, och delat ut lite tidningar på borden, kan du väl få berätta lite grann vad är på gång i Offside? Vad händer hos er just nu? Ja, just nu håller vi på med E-numret som kommer i maj. Som blir traditionsenligt ett extra tjocknummer och det känns jättekul med svenska deltagande och det blir väldigt stor fokus på svenska truppen. Vi har träffat flera spelare och kommer väl också ha en liten längre text om hur det här kollektiva laget blev egentligen. Att alla kämpar det här enmanslaget som vi faktiskt är idag. Och sen har vi samtidigt då samlat våra bästa mästerskapstexter i en bok från vår framgångsrika mästerskap som finns på Pressbyrån då, så att man kan EM-ladda. Så Korpen-ladda och EM-ladda med en fantastisk sommar att se fram emot. Ja, får jag lägga till en sak på den här resan? Den är värd 10 000, men är man medlem i Korpen Stockholm och skriver det när man anmäler sig, då får man 1000 kronor rabatt. Så det är ju i stort sett gratis att åka till Portugal. Superbra. Ja. Tack så jättemycket Simon och Nisse. Bra! Vi ska växla lite tema. Jag lämnar över till dig. Växla tema. Ja, vi ska växla tema och prata med en av våra domare. Jag tänkte innan, alltså, lite för att få igång gänget här nu. En liten våg, eller vad tycker du? Jag tänker så här, kan vi testa? Ni ser att det liksom är tre sektioner, ser ni det? Att det är liksom en sektion som är ganska ljus, en sektion som är ganska mörk och sen är en sektion som är ganska ljus där borta också. Ni vinkar där borta för. Jag kallar det för sektion 3. Ni kan ni vinka där borta på sektion 3. Snyggt! Ja, det är väldigt, väldigt bra. Ni som är i mörkret där har vi ingen chans att se om ni vinkar, så ni kan ju låtsas vinka i varje fall nu. Ja, jag tror att de vinkar. Ja, jag tror det också. Ja. Och ni som är i den här ljusa sektionen som vi kallar sektion 1 då, kan väl vinka till oss nu, det ser vi väldigt tydligt. Fumorna var väldigt duktiga kan jag säga. Ja, vi har ett grönt där som är väldigt duktiga och halvbra resten. Ja, de låter till mig. Ja. Ska vi testa nu ifall vi kan få hela sektion 3, 2 och 1 att göra liksom den här gången. Med någon form av ljud. Så att då börjar ni där borta i sektion 3. Och låter och så gör ni liksom vågen bortåt och sen så ni i mörkret gör ni fast ni inte ser det och sen så här bort. Känns det okej? Okay? Tummen upp? Ja. Anna, kan inte du sätta igång den här punkten? Ja. 3, 2, 1, kör! Kom igen! Det var som en jävla tsunami! Herregud vad duktig det var! Det där var duktigt! Kan vi inte testa en gång till? Bara en gång till så att alla tränar. Vi kör en gång till. 3, 2, 1, kör! Ja,
Ja, ni är mycket, mycket bra. Ja, men jag skulle vilja kalla upp en av våra domare här på scenen som heter Helena. Är du här, Helena? Välkommen. Ja, det är klart att de ska få en applåd. När de liksom kommer upp här på scenen så vill jag se jätteapplåd nu. Helena, du är domare? Yes. I fotboll? Ja. En annan sport? Nej, bara fotboll. Bara fotboll. Hur länge har du varit domare? Jag har varit domare ett år. Nej, jag utbildades i hösten i Korpen, men jag har varit gammal tidigare på barn också. Men du är med och har varit med i den här satsningen om att få in mer tjejer som domare i Korpen, eller? Ja, precis. Och hur känns det att komma in som ny i en sån här förening där det är en massa snubbar som tjej? Ja, en taskig fråga. Nej, det har varit lätt och svårt. Ja. Första matchen jag skulle döma var jag jätterädd. Jag har spelat fotboll i 30 år. Jag tycker jag kan reglerna bra. Mer än bra kanske. Tills jag stod där och skulle döma. Då kändes det precis när jag glömt bort varenda regel som fanns. Ja. Nej, men det är väl ungefär som när jag ställde mig på den här scenen så kände jag så här, jag är en jävla tur att jag har de här lapparna. Eller hur? Jag har inga lappar. Du har på gula kortet bakom så här, frispark, avstånd och så står det liksom. Ja. Men kan du känna att det finns någon skillnad i att döma tjejer eller killar? För det dömer båda, hur? Ja, jag dömer tjejer, mix och killar. Ja. Faktiskt har det varit minst gemen när det har varit killar. Jag vet inte vad det beror på. Jag tror att tjejer, att vi jämför oss med varandra, det är lättare att gnälla på någon av samma kön. Du har väl inte dömt? De där har inte dömt. De är snälla. De är snälla. Men faktiskt, nej, det har inte varit så mycket gnäll. Jag har dömt väldigt många trevliga jobb. Ja, men vad grymt. Det är ju verkligen viktigt att vi får in alla typer av människor, tjejer och killar och alla runt omkring. Att vara med i den här föreningen, det är viktigt för folk. Ja. Det är sjukt bra att ha någon som du som pallar och ställer dig här på scenen och berättar om det. Ja. Det här är mer läskigt än att döma. Ja, du tycker det? Ja. Du får låtsas som vi gjorde att de är liksom bara som en liten bebis. Jag tänker att alla är nakna här inne. Oj! Ja, det är skitbra. Ja, det känns nästan jobbigt. Jag vet inte. Nej, det har varit jättekul. Jag skulle rekommendera alla tjejer till att gå domarkursen hos Korpen. För det är faktiskt jäkligt roligt att få hålla på med fotboll på ett annat sätt. Ja. Jag älskar fotboll, jag älskar att vara idrottshällare. Och en dag så tar ju fotbollskarriären slut vare sig man vill eller inte, så kanske man blir gammal. Inte för Korpen. Det blir man inte, men då kan man ju fortsätta på ett annat sätt genom att döma. Grymt. Mer information om hur ni blir domare får ni såklart på hemsidan. Eller så tar ni tag i någon med Korpenkläder här inne så berättar de vem vi mer om det. Ska vi se om det är något mer som vi behöver säga. Jag tänker så här, vi tackar dig så hemskt mycket för att du har kommit upp här och berättat. Jag vill tacka alla lag jag har dömt. Alla som har varit jättetrevliga och låtit mig döma er utan att säga domare flera gånger per match. Och så vill jag tacka Bara Bajare som jag vann slutspelet med nu i helgen i Gråhallarna. Tusen tack allihopa, det är ni grymma, alla som spelar Korpen. Tack. Tack så mycket. Ja. Nu är det dags för en lite trevlig paus igen. Det är sant. Så ni får prata med varandra. Jag ska säga, och det är matdags. Jag ska också säga en sak, att om det är så att ni har lämnat in de här lapparna i våra små valurnor här så måste ni stanna till halvtid, alltså i pausen. Då kommer vi dra vinnarna, och är ni inte här då går vi till nästa, så att ni vet det. Ha en fantastisk paus, även om det känns lite sorgligt att lämna just nu. Vi kommer tillbaka. Men det är så, jag måste bara säga så innan vi går, så jag tar lite det här, men det kommer att komma ut mat i bordet. Så det tar liksom inte slut, så vi är inte oroliga om det inte kommer på en gång, för de kommer bara fortsätta och trycka ut. Så att det...
ner här. Och vinnarna av nästa antal korser, det är dags för det här ikväll är... Kan inte ni vinka nu i vitt för att det är sist? Det är sådär. Nej, de lyssnar på oss längre. Här är vi. Det är skitkul. Liksom ett helt år. Vad har ni för tips då till den nya årets sportlag? Ja, man ska inte stiga något huvud för mycket. Nej, det är ju lite sådär det brukar bli tycker jag. Ja. Årets sportlag går omkring som en jävla kung och sen så upp. Ja, är det då upp som en sol, ner som en pannkaka? Ja, det vill vi inte ha. Nej. Mycket bra visa oss ut. Ja, det tycker jag. Ja. Vi känns liksom när ni har varit här, känns det att lämna ifrån er? Det är liksom okej. Okay. Alltså det är okej. Okay. Ja, det känns okej okay därför att vi gjorde en jävla musikvideo. Och nu i år är det liksom något som kanske har lite större värde för omgivningen. Ja. För samhället. Så det känns ju rimligt. Det är en rimlig stege. Ja, vad skönt. Frågan, blir det en film om det här? Långfilm om Pucka börjar gick åt. Ja, exakt. Man gissar inte vad det var. Ja, det tror jag faktiskt. Det ser vi verkligen fram emot. Verkligen, alltså. Där kan vi känna upp det. Ja. Men vi ska vara kvar här och sagt, lämna över det här priset till kommande års vinnare. Men finns det ett fysiskt pris? Här är priset. Här är det här priset. Här är vandringspriset årets korplag. Här står det först. Ja, titta. 2013 så var det skicka VK. 2014 var det Pumorna. 2015 var det Kockaburra. Ja. Sen var det Kockaburra. Ja. Och sen har vi inte riktigt avslutat 2016. Det är en sån tejplapp här. Fint pris. Vill ni inte säga det? Det är fint. Vill ni känna det lite grann sista? Ni kan hålla det. Och så kan ni lämna över det till nästa. Det är första gången ni håller det. Ska vi ta en bild på oss? Ja, nu får ni ta en bild. Det finns ju en sån här. Anna, kan inte du förklara lite grann vad kategorierna och kriterierna har varit? Ja. Men det här håller jag på. Så, nu gör vi det. Det är så rörigt så här ibland, om priser och glädjen och allt som händer. Årets tema för det här årets sportlag har ju
var ditt samhällsansvar och engagemang. Och kriteriet för att kunna få priset som årets korplag i år lyder som följer. Årets korplag ska vara ett lag som visar stort hjärta och engagerar sig utöver det vanliga på ett sätt som kommer samhället till gagn. Liten applåd för det. Ja, det är så fint. Det är så fint. Fyra väldigt, väldigt starka bidrag som är nominerade. Så jag ska dra igenom dem lite snabbt. Om ni inte har läst de fyra reportagen som är gjorda, som ligger på vår Korpens hemsida, så kan jag rekommendera att göra det. Men i korthet. Första nomineringen är Unix Stockholm. Var är ni någonstans? Där i mitten här. Hey. Härligt. Unix Stockholm erbjuder asylsökande fritidsaktiviteter, eller asylsökande ungdomar fritidsaktiviteter, nu genom fotboll. Omkring 35-40 ungdomar tränar och spelar med föreningen regelbundet. Jag vill verkligen tack. Ja, jag ser drinkarna där. Som, det är gröna drinkar med någon gyllene dräck i. Är det som är för Tim Punch? Som intalltas när man inte är på planen. Koka burra, spola kröken. Gör ni det? Det är mycket bra. Mycket bra. Jag ska kolla det lite sen. Arrangerat ett antal välgörenhetsmatcher för ungdomar som kommer hit på egen hand. Man har samlat in kläder till de här och man har även använt sin egen lagkassa för att styra upp med priser och sånt kring de här matcherna. Det är värt en applåd och också tycker jag fantastiskt. Nummer tre. FC Flyttfågeln är någonstans. Ja, där ser vi då. Jag ser den mörka. Ja, nej, men de sitter i ljusa. Jag ser det. Flyttfågeln är ett bra exempel på att det faktiskt går att skapa skillnad bara man vill. Vi har Erik Englund som blev tröttnade lite på det här att hela debatten. Han faktiskt startade ett lag för ungdomar genom att gå till Vårljus ungdomsskole i... Vårljus? Vårljus ungdomsskole i Farsta. Och har kollat läget om det fanns intresse för att spela fotboll. Och efter 3 veckor så spelar man sin första match. Det är snabbt. Bara det är ju coolt. Så jag är en jätteapplåd. En varm applåd. Och sist men inte minst, den fjärde bidraget som är nominerat är Mardrömsälvan. Är någon här på Mardrömsälvan? Ja, längst ner bort. Ner, härligt. Sektion nummer 3. Och gänget här, de bygger vidare på det Henrik pratade om förut med världsmästerskapet och den fantastiska stämningen som var kring den turneringen. Och man fortsatte anordna träningar för det här nätverket. Det är 15-25 spelare som har som dyker upp här träning. Och har det ryktesväg och läst mig till att det finns en tanke på att starta ett korplag förutom säsongen för det här gänget också. Arbets namn. 142 lag. Inte United. Inte United, ja. Så jag hjälper på den för att vara lagen. Ja, jag tror på Magnus Hällan. Då ska vi presentera vinnarna. Jag hoppas att ni alla förstår hur viktigt det här är. Årets korplag 2016 är FC Flyttfågeln!
Eftersom det här är fotbollssammanhang så är det en obligatorisk fråga. Hur känns det? Han blir helt sjukt chockad. Så jävla grymt. Jag är helt chockad. Ja. Men det är ni också, hur fantastiskt du har jobbat med det här. Tack. Det är helt grymt. Ja. Han är fruktansvärt snabb ute. Ja. Hur går det då? Får ni vinna med någonting? Ja, vi började torska sex matcher i raden och sånt där. Men sen avslutningsvis var vi uppe i några vågor och några gister. Så nu är det försäsongsträning. Ja. Mm. Nu kommer ni liksom börja se i serien med vetskapen att ni är årets folklag. Ja, bara det. Bara det? Ja. De här grabbarna kommer helt överlyckliga när de ser det. Vi ska göra så här, det här är alltså vandringspriset och ni ska få ett helt eget pris som ni får ta med er tillbaka som är minst lika fint. Här kommer ni stå alltså på Korpens kansli. Det kommer ni kötta oss till hela tiden. Och då ska ni få det här som är liksom ert egna, där det bara står i er hand. Ja, grymt. Här finns en låda till den mot oss när vi ställer den. Och sen har ni ju även ett nytt matchställ. Vi har ett deltagande i Korpen National Cup. Så ni kan komma in och dominera. Om det skulle vara någonting mot er förmodan som gör att ni skadar eller något liknande så behöver ni aldrig känna er oroliga. Här kommer folk som är säkerhet. Ja. Du kan ställa lägga någonting på den där. Vi löser det sen. Vill du säga någonting eller hur känns det? Nej, men jag vet inte, på något sätt skulle jag ändå, det här priset och så har jag sett de här andra som har varit nominerade, så på något sätt så vill jag ändå dela det med alla andra som har gjort liknande grejer, som jag tycker är skitfett. Typ så. Väldigt bra sagt tycker jag. För det är ju så, alla fyra nominerade och även flera lag är fantastiska. Mycket, mycket bra. Men ett varmt grattis och en stor varm applåd för... Vi börjar. Vi gör det här med att dra springtime-resorna. En dam och en herre. Sen kommer vi dra ett matchställ för de lag som Nike sponsrar med. Och sen kommer vi lägga ihop de här två lådorna. Och så kommer vi dra tre lag som vinner 10 stycken Nike-bollar var. Så det är fina priser på gång. Men vi börjar med det finaste kanske. Springtime-resan. Spännande. Vad börjar du med? Dam eller herr? Vi börjar med herrarna. Herrarna först. Vi hälsar upp på scen från Wu-Tang Clan, Kristoffer Lind! Det känns jävligt bra, men oväntat. Vad kommer du lägga fokus på liksom under träningsresan vad gäller aktivitet? Nej, men det blir jävligt liksom uppumpat för nästa säsong också. Mm. Det låter bra. Grattis. Ja, kör vi då.
Viktigt att skapa hunger och balans. Jaha, vi har en vinnare på damsidan också. Den här tjejen spelar i Bara Bajare och heter Amanda Stefansdotter! Är Amanda här eller har Amanda gått hem? I så fall så drar vi en ny person. Okej, ingen berättar för Amanda på min som har resit bort i Vänna. Vad fint plats. Vi provar igen. Vilket bra plats. Andra gången igen, nytt lag, från Korpen flyger, Anna Brodin! Det kommer en lång gående där, långt lag. Vi kan väl applådera Anna hela vägen fram till scenen. Bella Rolf, det är storslag!
person är Josefin Modig från Viking som får komma här och komma. Sista priset över kvällen. Då är det Emil Sunesson från Pistvakterna! Vi kan väl ge dem en stor applåd, de här kuliga vinnarna.